det är ju, alltså det är jättebra. De löser ju... Nej. Och sen så men du, då kör vi kör det. Ja, så kan, alltså vi har supertista så kan vi börja med det. Ja. För det är en gång om dagen och då har ni ingen här. Nej, och det känns bättre. Hudexperten rekommenderar det. Jag har varit på föreläsning på henne och Kerstin varje dag. Det har faktiskt... Hon skrev ju i ridsport i fjol när hon var föredrag på veterinärmötet. Ja. Det är ju hon. Ja. Det är lite roligt hon är hudexpert både på hund och häst. Och jag tycker det är lite kul när de är liksom färsa. Det är roligt. Eller hur jag säger det? Ja. Och där var Malin i mål. Det var 4 på intertid.